Alltså, min man Torsten, va, han klarar inte av någonting. Nej. Alltså, han lovar oss en sol- och badsemester med grisfest och sangria och skyddsfaktor 17. Och var hamnar vi? Jo, i Vibeby mitt i vintern. Alltså, det är ju så fel det här, så att man kan ju bli tokig. Hej, tjena Siva! Oh. Hej, kom du före mig? Jag vet inte, vet vad jag har gjort? Nej. Jag tog några små pyggviskisar. Några stycken bara. Jag tycker det är så otäckt att landa. Jag får locka öronen när de går ner med flygplanerna. Men det här var en mjuk landning, ska jag säga det. Jag märkte nästan ingenting. Nej, vi åkte buss. Ja, jag tyckte väl att vi aldrig kom upp någon gång riktigt där. Alltså, vi har åkt buss i 36 timmar. Har vi? Tiden går. Jag begriper att det inte var någon som klappade händerna när vi landade. Det beror på att vi satt på bussen redan i landningsögonblicket. Fattar du? Man är inte alldeles dum i huvudet. Jag var inne på flaxresor och köpte resan. Jag sa till den där killen att jag ska ha en sista minuten resa ospecificerad, sa jag till honom. För min förtjusande dotter och hennes förtjusande mor. Det är du. De vill ut på en liten trip, sa jag, så la jag till viva, viva, vibi. Och nu är vi här. Muchos gracias, señoras och señoritos. Nu är det semester. Är det här baren, tror du? Una cerveza, por favor. Nej, men alltså, nej, men Torsten. Alltså, Torsten, nu är det ju så här, va? Att vi är ju kvar i Sverige. Vad fan säger du? Ja. Är vi kvar i Sverige? I Sverige? Ja. Vad fan ska vi göra med alla koltabletterna då? Vi får ställa ut majonnäsen i solskenet. Ja, ja, annars har vi slängt bort 460 kronor. Nej, har du köpt koltabletter för 460 kronor? Ja! Yeah. På Hässlokosttubiken. Förlåt, var? På Hässlokosttubiken. På sunt och grönt. De är dyrare där, men de är fullkomligt verkningslösa. Man kan ta en 18 stycken i minuten bara. Ja, men Torsten, tänk på mig då. Jag menar, jag har ju i alla fall varit på skönhetssalong. Hör du? Ja. Var det stängt? Ja. Där är hon. Hon är med. Hon är med. Du morsan, man ligger plajas. Nej, herregud, ta av dig fristylen. Oh. Va? Ta av dig fristylen. Oh. Ja, det är därför att du skriker som förbaskat högt. Ja. Nej, det är hon. Alltså, nej, men tänk att vi hamnar på Island. Nej, du morsan, kan man bada här? Nej, men kära barn, har du tagit med dig tandtråd? Det är min baddräkt. Åh, oh, herregud. Du, jag tycker mer det ser ut som ett frimärke. Ah. Aj, aj, aj. Oh. Aj, vad ont det gjorde. Jag har tagit en gammal spruta. I häcken? Nej, i onödan. Ja. Vi är ju kvar i Sverige. Läckor! Och jag som har anmält mig till Miss Wet T-shirt. Nej då, det blir ingenting av med det. Inte sola, inte bada, inte spanjorer och inte rida åsna. Nej, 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 nej. Nej, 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 det blir inget av med det. Inte rida spanjorer. Nej, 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 nej. Vad ska du göra med alla kondomerna då? Kondomerna? Jag delade ut dem gratis när vi åkte. Ja, men varför fick inte jag några? Torsten! Ja? Nu är du tyst! Nu är Torsten tyst. Från och med nu. Ja. Nu är det TT. Va? Tysta Torsten. Men alltså, när, tänk om ändå mamma hade fått följa med på den här resan. Mamma? Man vill ju fan inte åka på turné med pantertanter i alla fall. Jag har nog som jag har att släpa med två. En första gångs väljare och en soffligare. Tänk om hon vore med, din morsa, nu är sista gångs väljare. Nej, nej, nej. Nej, hörru du, tala inte så om Greta. Är hon på Kreta? Nej. Va? Nej, nu är pappa på Tunisien. Ja. Alltså. Vad säger ni, är hon i Tunisien? Var är hon? Men alltså, du, så går det när man super. På Cypern hoppar de från det ena stället till den andra. Man får inga raka besked utav er egentligen. Man står och försöker föra ett hedligt resonemang. Ni två, ni fattar ingenting.
Vad fan är det här? Här ska du få ett handtag. Jag begriper nu. Jag trodde den där tjejen som satt bredvid mig på flygplanen, jag trodde hon satt och tafsade. Vad fan, det var ju jag. Nej. Vad en jävla tur att det kom längre än man gjorde. Nej. Nej, jag ska gå och ta en grogg. Doktorn har sagt till mig det är bra att ha en grogg innan jag går och lägger mig. Nej, går inte och la dig 7 gånger. Ja. Men sen sov jag jävligt bra. Ja, jag märkte det. Ja, alltså, det här, ni förstår att det här går ju inte alls. Det är inte åt något håll. Va? Alltså nästa år, va? Ja. Nästa år, då reser vi till Florida. Ja, men det ballar. Bra! Va? Jag ställer upp på Florida. Det är en bra grej, men vi tar bussen. För jag tycker det är otäckt när de landar. Ni vet, jag får lock i öronen, så det är bättre att man tar bussen. Ja, men det går ju ingen buss över Atlanten. Jo, för fan, Columbus. Vem har skrivit det här? Va? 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 Vem har skrivit det här? Vad är det nu? Ja, har du skrivit det här? Vad håller du på med? Ja, men Columbus, det var väl inget roligt. Va? Gör något annat. Det var två som fnissar. Men det räcker inte. Det duger i tv, det är så viktigt. Men gör något annat istället. Vi kan väl inte göra om mitt i. Ja, men gör om slutet då. Det sitter ju folk i salongen också. Gör om slutet, kan inte bygga om ett helt nummer. Ja, det är klart. Det är väl massor med dåliga vitsar kvar, vem ska dra dem då, va? Ska vi börja sjunga istället? Ja, men sjung för helvete, vi gör det fort. Ja. Sivan! Lilla Sivan! Ja? Jag tänkte sjunga en skvätt för att lätta upp dig. Över min döda kropp. Ja, det är en bra idé. Men farsan, du kan ju inte uppträda när du är packad. Det kan jag väl för fan. Det kan ju Ulf Lundell. Då kan väl jag göra det. Det spelar ingen som helst roll om man är packad på scen. Det säger Ulf Lundell. En inställd spelning är också en spelning, säger Ulf Lundell. Tjena grabbar. Hej, hej, hej. Sitter ni och spelar? Hörs inte ett skit. Klämmiga killar. Är det du som är kapellmästare menar jag? Ja. Jag tänkte efterhöra möjligheten att få lite om ni kan spela till. Jag ska sjunga en skvätt för min familj. Ja, det är de som står där. Det är min familj. En och en halv. Den långa är min dotter. Det är hon som är ute och rastar pekinesen. Det är den där lilla. Jag har köpt sån här taxfree doggy åt dig, om jag vill. Kan jag få en ton? Oh ja, inte den tonen här, tack. Va? En ton, sa jag. Inte ett kilo. Du spelar helt potpourri. Potpourri. Ja. En ton, så vi kommer överens. Perfekt, perfekt. Där hade du tur. Njut, Sivan. Jag är i form. Jag var inte särskilt nykter när bland släkta gatulykter jag försökte hitta hemmen. Det tog tid. Ja, det tog tid. Fötterna gick ej att styra och jag rasade som en fura när en gris dök upp och la sig ner bredvid. La sig bredvid. När vi låg där mitt i gatan kom en kärring och den ragatan. Rynka näsan och så sa hon mycket kort: man ser vem som spriten sväljer på det sällskap som han väljer. Och då reste grisen på sig och gick bort. Han gick långt bort. Släck fort så vi kommer ut. Ja, tack, det vore bra, tack.